Jag använder inte sociala medier för mina föräldrar tycker inte att jag ska använda det. Och de tycker inte heller att jag ska vilja göra det. Jag vill inte lägga min tid på sociala medier. Jag är totalt ointresserad av att ta del av andras personliga åsikter. Jag söker den information jag behöver via tidningar, tv och radio. Jag har märkt att algoritmerna för sociala medier är extra beroendeframkallande för mig med ADHD. Jag har fått gå cold turkey på Reddit och TikTok för att jag klarar inte av att spendera lite tid på dem. Sociala medier tar över mitt liv.